olika val och som är två stycken spelare från förra årets trupp och två stycken nya killar som kommer underifrån från juniorlaget idag. Så vi ser upp lite grann den här satsningen. Jag tycker det är väldigt kul att det är Håkan och Rolle, för det är lite de tycker jag som representerar lite grann Tyres nya hjärta. Det är de som varit med och följt med upp och som stannat kvar, och det är de grabbarna som är på väg uppåt och också vill uppa sin karriär. Så det tycker jag är jävligt kul att ni får. Juniorerna som redan nu är med och kommer till kampa här, som de är nu idag, det är Johan Salmonsson längst ut. Det var ny målvakt från juniorlaget. Känner ni till allihopa. Och Oskar Karlsson, en back. Vi kunde inte ha alla samtliga med för att platsen och utrymmen och det blev lite, så att vi valde de här grabbarna. Här har vi en massa juniorer som vi har bestämt oss för att flytta upp. Det är åtta stycken med Johan, med Josa, målvakten. Och däribland har vi tagit en kille som heter Sebastian Ottosson. Han kommer ursprungligen från Kallinge-Aneby. Och det är han i Linköpingsfärjan där. Han har gått hockeygymnasiet uppe i Linköping. Och han var på gränsen då för att de skulle signa upp han som en fjärdecent i Linköping i år. Men de tog en lite mer rutinerad kille faktiskt i den posten. Så att de tog ju på den här Sebastian i framtiden oerhört mycket i Linköping. Och vill att han ska spela ett allsvenskt lag ordentligt. Så han kommer ta chansen här och slå sig in i vårt lag. Han har absolut inga mer fördelar än de andra grabbarna på innan junior, utan det är Jocke vet vad han ska göra, och det är bästa man och bästa lagspelare oavsett vad de heter. Och det är mycket tänkbart att några av de här grabbarna kommer slå ut några av de andra som är tänkbara i de andra linjerna. Det får vi se. Så det är en riktigt, riktigt bra språkare för våra juniorer nu som har kommit upp och fått den här chansen. Filip Oresson, ja, ni känner till dem allihopa från Norge. Sebastian Nyqvist, det är ju Staffan Nyqvist, för detta tränare i Tingsryd, som hans pojk. Har varit i Södertälje, kommer ner och spelar, att han har spelat i år här. 10, 15 matcher var hos han. Ja, sista två månader. Ja, sista två månader kom ner till Tingsryd och trivdes jättebra tidigare. En riktigt bra hockeyspelare. Har gått lite landslagsvägar i Finland faktiskt. Linus Olsson, Robin Olssons lillebror. Oskar Karlsson sitter här. Johan Lagemyr, en center som har haft väldiga problem och bekymmer med sina axlar. Eller en av axlarna har han opererat två gånger nu, så att vi hoppas att det ska slippa det där. Så tror vi att han ska kunna få en jättebra utveckling också. Och Jesper Olsson. Så det är de här grabbarna som kommer till att spela om några platser i laget helt enkelt, på samma villkor som övriga. Det som är rätt intressant med det här med att plocka upp juniorer. När Rögle startar den här säsongen så startar de serien med, för övrigt hade de med det hela säsongen, med 10 juniorer som de lyfte upp med sitt eget mål. Och fortsatte ge dem förtroende, och grabbarna tog ju chansen. Det är inte bara att du kan ge dem förtroende, de måste självklart ha chansen. När Rögle slutar ju, det var inte många som trodde det i november, uppehållet och december. När Rögle slutade en kvalserie och inte så jävla långt ifrån elitserie med 10 stycken juniorer från start. Juniorer och förstårs senior. Precis i den situationen vi är. Och jag har ju själv varit med om en sån här resa med Björklöven där vi plockade upp. Där vi hade 17 stycken egna spelare och vi var 4 poäng ifrån. Ja, men som var inte elitserien. Med just produkter och rena ledet och grabbar som är högning och även vad som helst med klubbar. Det betyder så oerhört mycket. Jag säger det igen, det är ingen kommer få chansen för att de är från Tings. Ingen kommer få chansen för att de är från USA, utan de måste ta chansen för att spela. Och det är det som är grejen. Det spelar ingen roll om det är 93 eller 94 eller till och med 95. Om han visar sig vara hetare än någon annan, då spelar ju självklart han. Och det är det som ska vara moroten, det är det som ska vara drivkraften i vårt juniorlag i framtiden. Men vi tror stenhårt på de här killarna. Stenhårt. Och naturligtvis på Sebastian Ottosson också.
att han inte tagit hit. Nej. Sebastian har ju gått hela vägen, landslagsvägen också, ända från U16 landslaget och upp till U19 landslaget här nu. Och han har varit där på en film och varit vice kapten i landslaget. Så att de har väldigt stort förtroende. Linköping hade lika gärna kunnat använda honom som center i år, så att säga, men de valde att inte göra, så att det finns kapacitet med både. Han är ju center dessutom, han är ju en av anledningarna. Han skulle se till att Rolle aldrig kan slappna av. Det är tufft det, Rolle.